Skulle vi åka till stället klockan 8? Jo, klockan är 8. Den är 8. Om 5 minuter. Vi får käka frulle snabbt. Jo, tack. Det får vi. Men har du sovit gott? Skönt. Jag är jättetrött. Ja, Chloe, ser du det? Jo, tack. Jag har bara detta. Mamma. God morgon, Chloe. Hej. Hur mår du? Idag är det gymnastik. Och sen så är vi på valpträff. Nej, du får ha något annat på dig. Vi åker till stallet. Vi ses sen. Du är hemma med pappa. Jag sover inte när du. Nej, vi ska åka till valpträff sen. Ah. Kommer du, bruden? Bra, tvättar händerna. Mm. Alltid. Jag ser inte min. Ja, coola flätor kommer att vara jättefina sen när vi tar ur dem. Jag tycker det är fint när håret bara. Ja. På med västen så åker vi. Men du ska stanna där. Du ska stanna. Hon bara, jag går till bagaget. Jag vill med. Ja. Nej, men vill bara ropa pappa bara. Bra när barnen tar med dig. Pappa! Jag ska lägga ändå upp Robert! Ja. Ja, nu åker till stället. Ja, du ska rida dollarn och jag ska mocka. Dollarn. Och det är jätteskönt, det är redan 12 grader. Oj. Så nu får vi kolla om vi ska ta vissa artiklarna i alla fall, för jag tror att de har det på sig. Jag hann inte ta min morgonkräm. Oj då. Så jag missar och jag hann inte tvätta ansiktet. Ja, jag ser det, du ser helt... Nej, du är jättefin, älskling. Ja, men jag ser det kan vara gott att du kör ansiktet på morgonen. Ja, men jag glömde det för det var så jäkla... Du bara, nej, du måste upp nu! Du, så läker det. Jag vet hur man nu pratar. Jag ska åka till Valpträff down. Det ska bli så jäkla roligt. Hon är väl ändå inte från Amerika? Jo, hon är från Amerika. Och så tänkte jag så här, pappa bara, jag ska nog ge varenda liten vovve, en liten pannkaka. Så när jag åker hem så ringer de och bara, min hund spyr som helvete. Nej, du vet vad, vi får inte svära, Hilly. Oj, förlåt. Ja. Upp. Jag bara, och då sen bara, men tänk om hundarna, tänk om hunden verkligen får i sig en pannkaka, spyr de då? Nej. Men de ska ju inte äta annat än sin egen mat. Yes, nu drar vi mot stallet. Ja, nu åker vi till stallet och rider dollar. Nu låter du som Musse och Helium. Nej, jag låter som den där Tony Irving. Ja, Tony Irving. Nej, jag kan inte göra så. Ja. Titta så fint. Du älskling. Taskig jag är som klipper det där pannluggat då. Ja. Men du är väldigt lortig. Bli. Oj, så fin du är. Nu ringer det här också. Hallå? Det är bara att svänga runt stället där så kanske hon står still. Ja, vad ville du? Nollan, du tog väl ingen hö? Ja, rid försiktigt. Ses vi om en stund. Hej då. Jag har dratt jorden. Men rid gärna där skogsrundan. Dolly. Hon har aldrig ler i om fötterna. Oj, oj, oj. Sen ska hon få lite flugspray på sig. Får jag spraya? Ja. Vad ska jag spraya? Spraya på hela kroppen, inte i ansiktet. Med den.
Ja, nu ska vi då se på dollan. Hon har visst rullat sig, men jag... Mm. Spänningen är olidlig. Nej. Men då, vi ska då se hur dollan ser ut nu när hon har rullat sig. Jag vet hur hon ser ut. Hon ser ut... Hon är faktiskt inte alls lerig. Jo, hon är lerig. Lerig. Men ni får se hur lerig hon är nu är. Spänningen är olidlig. Nej. Nu ska vi då gå och se. Jag kan sketen dollar ner. Dolly. Den här sidan är väldigt, väldigt lerig. Hej, gumman. Titta, börjar här uppe på halsen. Ja, nu vill inte hon vara med mig. Dolly, jag ska bara filma lite på dig här. Och titta här. Dolly, jag vill filma på dig. Kolla. Wow, du har verkligen gjort dig fin. Ja, men jag tror den förra sidan var ful. Ja, nu ska ni då få se här på Beckis. Beckis, du är inte lerig. Nej, du är inte lerig. Nej, du är inte lerig. Nej, du är så fin kille. Han är så fin. Titta, liksom, hästarna har glitt. Dit fram här. Ja, nu fes Beckis på mig. Wow, you can really dance. Wow, you can så really dance. Jag filmar mitt hår nu. Jag gör det. Det är så fint. Med mina nya fina naglar. Mm. Ja, nu kör vi. Nu. Nej, men. Mandy! Vad är Mandy? Hon finns på vår promenad. Ja, kanske. Vad är Mandy? Det är mycket ord. Jaha. Hej. Hej. Vad mysigt du har gjort det. Mm. Jag ska skynda mig byta om så vi kan åka. Då måste vi byta om. Mm. Så, nu åker vi mot Kungsbacka. Och jag tror inte vi kommer vara... Jo, sist kommer vi nog vara. Men vi är i alla fall inte jättesena. Mm. Så det är bra. Ja. Pappa, paus. Får vi ta på säkerhetsbältet? Chloe, försök först själv. Skynda dig så vi inte kommer sent. Jag vet att du kan. Man får ju inte åka bil utan säkerhetsbälte. Det är jättebra. Vi målar huset sen också. Mm. Titta, vi ska måla det vita där. Och så det sista bärsa. Det kommer vi göra idag, älskling. Första strykningen i alla fall. Yep. Hailey, kan inte du hjälpa henne då? Mm. 4 månader ålder. Kolla! Och det var pappsen! Men. Det var hon. Ja, men det är... Ja. Kolla! Hej! Raggis, Mandy. Du är en raggis. Ja, men hon är så svart. Ja. Gud, vad kul att alla kunde komma idag också. Alltså, vilken drömställe, Hailey. Ja. Hon är där. Mandy, kom här. Mandy, kom här. Ja, men han får du inte leka med helt själv. Ja, vi kommer. Tills det lugnar sig, det är då kanske. Vad är det för ställe att se? Ja! Hej! Vad är det mams och papsi? Han bara, alltså, vart har jag hamnat? Ja. Kan någon, jag blir av med de här små minidvärgarna. Han kom hem. Icke. Laserpekfinger. Ja. Ja, han är hos mamma. Ja. Oj. Han manglar ner henne bara. Är du trött, älskling? Jag vet vad den som är trött, den är förlurig. Den här är trött. Men det kom där. Jag springer. Men det kom.
Ja, du är också duktig. Oj, du tog. Bra. Och sitt. Sitt. Skyler, klappning. Ja. Du var duktig också. Åh, så duktig ni. Nej, jag har jättegott godis. Sötisar. Åh, så roligt att ha det. Åh, så roligt att ha det. Oj, oj, oj. Kom där. Ja, kom där. Det är så roligt. Jag tror att de är lite på samma nivå, ja. Så, nu har vi då kommit hem från valpträffen. Och ja, men det ligger här i solen och gottar sig som vanligt. Ja. Och vi håller på att måla färdigt sista väggen här. Woo! Du tar en bit ifrån så man ser där uppe. Ja. Där uppe här. Ut på asfalten eller något så ser du en bit ifrån. Mm. Ja, nu ska vi gå ut här på asfalten. Nu får jag ramla iväg. Här har vi dem. Vår fina vackra hus. Där uppe är pappa. Vi ser mamma. Ja. Mandy vill gå ut på promenad i skogen när jag säger Mandy, vi har precis varit på valpträff och precis här kommit hem. Äter du mammas fina nya blommor som hon har planterat? Wow. Men det bara, nej de har inte fått mig in, jag ska äta upp dem. Jag gillar bara lila. De där blommorna ska jag inte äta upp. Säger ni Mandy. Ja, men nu ska vi, jag och Chloe då, ta och måla lite på asfalt. Jag har varit på valpträff idag och det var så himla roligt. Och nu så ska jag titta här inne, Chloe och helikopter. Och min leksak piper, det visste inte jag. Men nu vet jag att den piper. Jag hoppas att ni ser mig. Men nu ska jag rida min dressyrrunda medan Chloe ska sitta här. Ja, och ni ser hela banan. Okej, då börjar jag. Då får du säga så här. När jag vänder upp här och stannar och hälsar och gör jag så här. Då ska du säga bara, häller en håll på Shaggy. Varsågod och rid. Som är as dyr. Vänta. Ispa dig! Man är jättesur eller? Nu ska jag upp hela. Men jag släpper mig hela tiden. Var du skitsur eller? Mm. Jag vet inte att jag vågar få taco. Hej och leva pastej. Och kommentera. Missa ingenting. Ha jättefin dag. Hej då.